Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! De är iväg där invändigt. Nummer 1, Ginetta Scoop, utmanas av nummer 2, Seven Seas, som trycker till här inne den första svängen. Nummer 2, Seven Seas, tar hand om täten, följt av nummer 1, Ginetta Scoop. Liten lucka till tredje, som är 4, Waving Love. Följs i sin tur bakom av nummer 9, Heart Bomber. 6, Bear Fire har vi där bakom, liksom nummer 5, Beauty Game. Galopper längre ner i kön för 13, Anna Måds Lassie. Nummer 2, Seven Seas, leder till 500 meters passering, som vi inleder på kilometertiden 1.17. Vi har längre ner i andra spår nummer 6, Bear Fire, följt av 5, Beauty Game. Galopp för 10, Turn to Win. 7, GK New Chance, där bakom liksom nummer 12, Believe in Miracles. Där bakom även nummer 14, BG Frida. Mindre än halva distansen kvar, det är ett utdraget fält i V64:ans första avdelning. Anfördade framme. Diskvalificerad nummer 10, Turn to Win, Oscar Kjellin Blom. Anfördade framme av nummer 2, Seven Seas, som kommer upp till varvet. Man har skärpt tempo till en 15,5. Fram som etta i andra spår, nummer 4, Waving Love, som tar sig upp utvändigt om nummer 2, Seven Seas. Bakom de här nummer 1, Ginetta Scoop. Följde bakom av nummer 9, Heart Bomber. Där i andra spår följer också nummer 6, Bear Fire. 2, Seven Seas provar att ta emot en pressande 4, Waving Love. Där bakom följer även nummer 1, Ginetta Scoop. Kommer här vid upploppets början, så har vi det framme nummer 4, Waving Love, som har greppet. Ett Ginetta Scoop utmanar. 4, Waving Love. Ett Ginetta Scoop följer det bakom som tvåa. Längre ut testar 6, Bear Fire. Kommer här den sista biten in mot mål. Vi gör det med nummer 4, Waving Love. –64-1 är segrade nummer 4, Vevin Love, och Johanni Partanen. 2, nummer 1, Ginetta Scoop, och 3, nummer 6, Bear Fire. Ordningsföljden 4-1 och 6. Vevin Love är uppförd av Sofia Blomberg och Nicolas Dimitri, ägs av Hammab AB. Johanni Partanen tränar och körde till segern, segertiden 15.05. Johanni Partanen är det som vinner och gör det tillsammans med Vevin Love, som var en skräll för spelarna. För vad Johanni trodde själv innan loppet? Nej, men hon har tränat bra, så jag trodde på bra chans. Du gjorde det, ja. Absolut. Vad finns det för resurser? Nej, men det är en stark, bra häst. Visste väl inte riktigt om hon skulle lida med på 1600, men satt på ett helstängt och jag tyckte hon gick bra, så att
Nej, hon tog för sig bra hela vägen. Att det var första segern har varit tillfälligt tidigare, att inte just den har kommit tidigare så att säga? Ja, det tror jag absolut. Hästen har gjort många bra lopp jag sett och ja, har väl inte fått vunnit mot bra hästar, men nej, hon var riktigt bra idag. Hon fick ju gå i kvaliteten sista varvet. Så. Vad har du liksom fått för känsla kring Wave in Love här under tiden? Nej, men otroligt fin häst, lite skev och trång i gången, så att kan man köra barfota med så kommer det bli ännu bättre, så att nu gick hon med träningsbalans och ja, bra runt om, så att det finns säkert mycket att göra på henne, men det, ja, jag tror en fin häst. Hon var fin som tvååring och sen har väl haft en svacka och det känns som hon har hittat sig själv nu igen. Såg inte ut att vara helt slutsålt heller du? Nej, hon är lite flegmatisk, så att jag hoppas att det finns mycket mer i den. Grattis Johanne. Tack så mycket. Till segern i V64:ans första avdelning när han vinner med skrällen 4, Wave in Love.